fram om 30 minuter. Så alla 4 timmar har jag då suttit på det här tåget. Och det gick bra trots värdevarningar än så länge, alhamdulillah. Jag ska föreläsa imorgon på internationella kvinnodagen på ett event som heter Banati med studieförbundet Ibn Rushd. Jättetaggad. Sen ska jag sitta i ett panelsamtal och sen så ska jag åka hem. Men jag åker idag för att kunna vara med på hela konferensen imorgon, och så åker jag hem imorgon. Jättekul. Annars har det hänt en massa grejer. Jag tänkte att jag pratar med er sen när jag kommer hem, kommer till hotellrummet. Då ska vi chitchat. Okej. Vi är framme i Sundsvall då. Trevligt. Berg. Ja, det var där jag ser nu. Och det, för, alltså, det finns ju ett syndrom, ett psykologiskt fenomen som är... Hej, nu sitter jag i mitt fantastiska hotellrum här i Sundsvall. Och jag är så trött. För att klockan är 22:27 och jag ska sätta mig ner nu och skriva en presentation. Eller jag ska inte skriva ner en presentation, jag ska skriva ner mina punkter. Jag vet redan vad jag ska prata om, men kanske strukturera dem och eventuellt också göra någon så här, något collage som ska synas i bakgrunden. Så jag sitter liksom med min dator här inne på Canva och jag får en sån prestationsångest av att liksom prata om mig själv. Och oj, det händer så mycket på TV, det är Bianca. Och ännu mer ångest. Och jag får typ ännu mer ångest över att liksom jag ska sitta här och förbereda. Ja men såhär, jag ska prata om mig själv och ha, ska jag ha liksom en timeline bakom mig. Så bara, 2010 gjorde jag det här, 2015 gjorde jag det. Alltså jag känner bara såhär, lite svårt för mig. Men jag tänker att jag ska ha så här bilder. Så jag tänker att bilderna ska jag välja som ska påminna mig om vart jag vill komma liksom. Vad är det jag vill prata om, typ så här, ja men kanske lite outfitbilder, lite bilder på barnen, lite bilder från studietiden. Och på det sättet så kommer jag liksom komma in i samtalsinriktning eller något sånt. Anyways guys, jag har så mycket att berätta för er på YouTube. För att om ni inte följer mig på mina andra sociala medier som TikTok och Instagram, så kanske inte ni vet att jag har börjat jobba heltid igen. Jag jobbar på en verksamhet som heter Mentor Sverige, en stiftelse. Som jobbar med att liksom rekrytera ungdomar och mentorer till en pool. Och sen matcha ihop dem och förse med liksom... meningsfull fritid. Fantastisk organisation som ägs av hovet och drottningen. Jag är så så stolt över att få vara verksamhetskoordinator på Mentor Sverige. Men det har också inneburit att mitt frilansjobb har fortsatt vara kvar. Men jag är nu igen på en heltidsarbetsplats. Det är jätteflexibla arbetstider och det är väldigt bra arbetsförmåner och villkor och så. Så jag är nöjd och ni ska få höra mer om det. Men jag tänker att nu är vi i Sundsvall. Nu är vi på eventdagen för internationella kvinnodagen. Imorgon, inshallah, gäller det. Så ni får hänga med imorgon när jag har den här föreläsningen och på det här eventet. Så får vi se hur det går sen när jag är klar med allt. Vi hörs sen då. God natt. God morgon. Hur mår ni? Idag is the day. Vi ska ner och äta frukost nu. Jalla. Ja, men vi är på när. Måste jobba. Hello girls. Hey ladies. Då. Där på den scenen ska jag stå och prata idag. Preparation guys. Och jag älskade att följa vloggar. Men när jag efter gymnasiet gick en egen liksom spirituell resa och liksom började praktisera min tro på egen hand, ville ta på mig sjal och sådana saker, så hade jag liksom ingen som jag kunde få inspiration från. Och sen när jag började lära säga så kände jag så här att de här bloggarna som jag redan följde, de gav inte mig så mycket. Så då kände jag så här, som den person jag är då, alltid för mycket överallt. Jag var så här, nej men nu måste det finnas någon som faktiskt representerar oss. Så som jag är, så som jag ser ut och född och uppväxt i Sverige men liksom har valt min egen väg. I liksom bland annat min tro till exempel. Så då började jag blogga och jag var nygift och gifte mig utanför liksom också min kultur. Min man är född i Sverige men har turkiska rötter. Jag kommer själv från
Tunisien. Det var också något som var väldigt främmande på den tiden, att man liksom gick och hittade någon från ett annat land. Så jag började blogga om livet som gift. Började egentligen med recept, för jag aldrig hade lagat mat i mitt liv. Hatar att laga mat än idag, men gör mycket mat fortfarande. Och det blev liksom mitt sätt att försöka ta mig ut på nätet till att börja med. Och sen så handlade min internetresa mer om liksom hur det är att vara ung och gift utan att ha blivit bortgift, att ha valt min egen man, att ha valt min egen sjal, att ha liksom valt alla mina vägar själv, vilket man oftast inte tror när man ser någon som mig, för att den stereotypiska... Tonfiskmacka från Subway. En av de godaste chipsen ever. Och sen tänker jag att man kan ju köra lite 7-Up light, va? Ja, men det är bra. Wow. Så vackert. Vilken natur. Wow, vilken upplevelse Sundsvall var. Nu är jag på tåget igen och tacksam, energifylld, glad och otroligt, otroligt blessed, välsignad att få göra såna saker. Det är här mitt hjärta gror och får växa och alltså att få gå runt, åka runt om i städer och inspirera andra till att vara sig själva, till att äga sin identitet och bara liksom vara unapologetically muslim. Det är min, det är så djupt i mitt hjärta faktiskt. Jag tänkte att jag sitter på tåget nu, så det är lite svårt för mig att prata, men jag uppdaterar er sen när jag kommer hem med lite slutord och slutkläm på dagen. Men jag hoppas att ni har njutit av videon än så länge. Nu åker vi hem mot Stockholm och Kärla, där det är snart. Vi hälsar nya resenärer hjärtligt välkomna ombord till SJ:s nattåg 585. Som ska ta oss mot Hudiksvall, Söderhamn, Gävle, Uppsala, Arlanda och slutligen Stockholm central.